only so much I can take. I'll show you how a real queen behaves. Jag heter Ida Engstrand och jag bor i Haninge. Bor i en servicebostad. Så det, jag har en satellitlägenhet som är kopplad till ett serviceboende. Nu så jobbar jag på en konstverkstad. Men jag håller på och stickar och virkar och syr. Och sen så nu håller jag på och virkar en korg, en tygkorg. Så håller jag på och gör nallar och sånt också, så här virkade nallar. Ja, det är ju meningen att de ska säljas. Jag har gjort ugglor först och sen var det en som köpte det innan det blev klart. Och sen började jag med nallar, så var det en som köpte det innan det blev klart. Och sen nu så håller jag på att göra en till som till en som har beställt som jag ska göra. Så jag har ytterligare två beställningar som jag ska göra sen. Sjunger nästan varje dag. Det är kul. Det är lite nutida musik. Det är bland annat country. Nyligen så spelar jag faktiskt ett spel. Och där har de så här musik från förr i tiden. Från typ 50-60-talet. Så då lyssnar jag på sån musik också. Jag gillar ju Elvis Presley bland annat. Jag gillar Simon & Garfunkel och Cat Stevens och liksom Queen, sånt som inte går i tiden utan som ändå liksom lever kvar hela tiden. Det är ju inte bara musik jag lyssnar, utan jag lyssnar även till budskapet och det på låtarna också. Och det är det som jag fastnar för också, att vissa har så bra budskap att jag fastnar för just kanske en låt eller någonting, och sen blir det att det blir en favoritartist. Men jag skriver väldigt mycket dikter och sånt, så att, och jag har ju väldigt lätt för att skriva, så att det händer ju att man ibland bara går och tänker på någonting och sen så kan det bara bli en liten melodi. Jag håller på och lär mig gitarr. Det går lite halvdant, men det är kul. I november var jag med i deltävlingen 2020. Jag gick vidare. Jag var med Kings and Queens av Ava Max. Dels för att det är en låt som jag gillar väldigt mycket. Och sen att jag tycker att den har ett väldigt starkt budskap där med att inte bara män kan styra hela tiden, utan att kvinnor kan vara starka de också. Att vi kan åstadkomma en hel del utan dem. I schack så kan ju kungen bara gå ett steg i taget. Men kvinnorna, de kan ju gå överallt på radion. Och sen så fastnade jag för den. Och sen så började jag sjunga på den. Sen var det så här, den här är ju bra. Jag kan ganska så bra engelska. Jag studerade ju skolan och så. Jag var med för 2 år sedan. Och då så kom jag blev jag vald från Haninge. Och sen så kom vi till semifinal. Och sen så tog jag sist vidare till finalen sen. Det som jag tycker är roligast med att vara med, det är att jag får sjunga. Jag får uttrycka känslan i musiken. Och sen att man utvecklas. Att visst, det är roligt att man vinner, men det är ändå en glädje och en vinst bara att ställa sig på scenen. Att man vågar det, för att nu så är många säger att det inte märks, men jag lider ju lite av scenskräck. Alltså jag dansar ju inte som den dansen, utan jag dansar ju square dance. Det är jätteroligt, så kan man gå och sjunga med där när man dansar också, så det är jättekul. Hash call och singing call heter det. Alla kan ju callen som man dansar, och då behöver man inte kunna, för att alla pratar dansspråk. Jag, som sagt, jag sjunger, jag försöker träna lite hemma. Alltså som träning, alltså fysträning. Och sen så brukar jag spela och kolla på film och serier. Jag ser fram emot att få, vad heter det? Spana in mina motståndare.
Och få träffa bandet och framförallt att få stå på den där, framförallt att stå på den där scenen som bara är helt magisk att stå på. Jag har fått jättemånga och det är jättekul. Så jag har fått mer kontakt med vissa än vad jag ens trodde att jag skulle ha fått. Jag har ju som från Falkenberg bland annat. Och sen så några som har varit just i Upplands Väsby bland annat. Och att de ska rösta med hjärtat att det spelar ingen roll vem som vinner utan rösta på det som känns bäst. Rösta med hjärtat som de säger i festivalerna på Melodifestivalen.